jag är troende. Trot eller ej. Tycker folk är väldigt underligt hur man kan både vara anarkist och bög och kristen på en gång. Troende är jag inte kristen. Jag tror på en kraft. En kraft som jag kallar Gud och som ger mig styrka att fortsätta. Som ger mig styrka att orka med. Min Gud är en... Lite mer humoristisk, va? Ja, alltså min Gud hatar inte att förbanna. Min Gud är en svart lesbisk kvinna. Med jättelika tuttar som liksom vaggar omkring i himlen och kokar makaroner så här åt alla som vill ha såhär rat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 
Det finns ju så många olika religioner i världen. Och alla tror de att världen ska gå under på olika sätt. Men världen går ju bara under en gång. Så bara en av religionerna kan ha rätt. Så förvånade de andra kommer att bli. Tänk om det visar sig att de kristna och buddhisterna och muslimerna har fel. Och att en liten eskimostam på Grönland har rätt. Och Gud är en isbjörn. Så förvånade de andra kommer att bli. Men i vår familj säger vi Jesus är svaret, så säger vi. Jesus är svaret. Jag säger ja, Jesus är svaret. Men vad var frågan?